demokrati i ditt land? Vilket land kommer du ifrån? Jag kommer från Somalia. Är det demokrati eller diktatur i ditt land? Det är demokrati. Hur ofta är det val i ditt land? Det är val vart fjärde år. Hur många partier kan du rösta på i ditt land? Det finns två stora partier. Hur gammal måste du vara för att få rösta i ditt land? Du måste vara 18 år.